Den här metoden som vi nu visar består av fyra olika steg och är bara ett av många sätt att gå från idé till handling. Ofta jobbar man utifrån någon bestämd frågeställning eller kanske ett upplevt problem. I exemplet som följer jobbar ungdomarna utifrån att de tycker att de får dåliga träningstider. Det hela börjar med att man tar fram en massa idéer för hur man ska kunna ändra på det. Sedan listar och sorterar man alla de olika idéerna, bestämmer vilka idéer som är bäst för att slutligen bestämma vad man behöver göra och vem som ska göra det. När man brainstormar kan det vara bra att var och en själv får tänka efter och skriva ner. En idé per post-it-lapp. I det här läget ska man inte fundera på om en idé är bra eller dålig. Det viktiga är att få fram många och olika typer av idéer. Tänk gärna lite knäppt och skruvat. Nästa steg är att sortera och lista alla olika idéer som skrivits ner. Några idéer kanske är exakt samma och några kanske hänger ihop. Dessa ska placeras bredvid varandra. När man gjort detta kan man ringa in ett antal huvudidéer eller förslag. Det här steget innebär att man bestämmer vilka idéer som är bäst att jobba vidare med. Man prioriterar. Lite beroende på hur många förslag man har uppsatta kan man bestämma hur många man får lägga sin röst på. I det här exemplet får var och en ge sin röst på tre förslag genom att dra tre pennstreck vid respektive förslag. För att en idé ska bli verklighet krävs ofta att någon eller några verkligen gör något. Att använda, som i det här fallet, en enkel handlingsplan gör att det blir tydligt vem som ska göra vad och när. Sådant är viktigt att man är överens om så att inte bra idéer rinner ut i sanden.